Välkommen tillbaka till Savepunkt. Jag heter Samson. Jag heter Frankie. Du, vi har ju sett den här biten ganska många gånger nu. Ja, du har åkt hissen förbannat många gånger. Mm, du vet vad det betyder. Snabbspolda hiss. Snabbspolda hiss. Snabbspolda hiss. Du sjunger så fint. Snabbspolda hiss. Snabbdispor, Snabbspol your life. Vi är tillbaka. Det var förskräckligt. Alla har varit förskräckliga. Jag tycker det var kul. Ja, nu är vi tillbaka i alla fall. Ja, den här jobbiga vakten som jag dog på sist, den är död. Oj, det är ett nytt. Oh, du fick en bombi! Du fick två bombin. Bombin for real. Ramota waspen. Jag gillar att du direkt kunde identifiera vad det var. Jag hade ingen aning. Vad skulle annars vara? Den hade introducerats i tidigare scen, så att... Men du... Du då? Ägga! Helion nu! Känner du Benny? Guns are heavily armored, but can be destroyed! No! I mean the other bad, the guns you come down from the ceiling. Jag undrar hur... Ah, jag styr den. Bombis... Och sen springer den hur? Den där var ju betydligt bättre. Den där var as-nice. As-nice, a bomber är byn. Boom. Men sluta gå omkring, prata med mig. If only I could escape. Återigen, det är ingen här, bara gå. Jag har mördat alla som i huvud taget kunde. Och jag har letat på höger och på vänster. Men varför gick jag inte bara hit? Jo, men jag vet. Gå tillbaka. Vi har det vi... Nej, men... Åt andra hållet, bak i spelet. Ska jag fatta det du menar? Du ska bara veta för att jag vet. Oops. Ja, nu är jag här. Fortsätt. Alltså dö inte. Det är sånt där jag känner att jag inte ska behöva ge de här tipsen. Frankie. Vet vad det här innebär? Är det dags att snabbspola igen? Jajamän! Snabbspolning, snabbspolning, snabbspolning. I want to ride my snabbspolning. I want to ride my snab. I want to ride my snabbspolning. I want to ride it when I snabbspola. Ägna inte mer alls. Nu kör vi! Åh, vad skönt att vara tillbaka. Ja, jag har också berättat för Samson vad det är du ska. Ja. Jag ska till ett ställe där vi var tidigare. Och gå inte på den där. Gå inte på kökbrädet! Vad är det? Det är ett skämt som tittarna vet om. För du kommer inte ihåg någonting. Gå inte på kökbrädet. Jag minns inte! Berätt. Det här kan vara med i materialet vi spelade in som vi inte spelade in ljudet på. Mm, antagligen, ja. När jag berättade om att jag kollade på Kramgörna underlandet. Jag var liten. Och skrika. Ja, det är bortklippt. Nej, det är inte bortklippt. Ja, men du förstår vad jag menar. Ja. Jag kan inte prata just nu för jag vet inte fan. Jag ska ta mig ut härifrån utan att få stryk. Kan han inte sluta piska någon? Hit. Byter till en vanlig bomb. Ja. Okay, om det är så att det var med i bortklippmaterialet kan jag berätta. För då medan du slåss mot en piska. Att när jag var liten så brukade jag och mina syskon kolla jättemycket på en serie eller en film som hette Kronbjörnen underlandet. Och då var det ett lejon som skrek: "Gå inte på schackbrädet!" Och min mamma skrek precis sådär. Sluta! Vart skulle jag köra den här? Upp! Men den går inte uppåt. Där. Den ville liksom inte igen. Nej. Det är den där du ska springa i alla fall. Kablamo. Nu ska jag upp en våning. Yep. Först ska jag prata med den här så jag kan få något. Hey guys, I saved you. Alltså ni är dåliga, ni är fria båda två. Dålig representation av vårt folk. Jag vet inte om jag... Jo, jag måste ju tillhöra dem i och för sig. Ja. I och med att det här är mitt gamla rike. Eller mitt och mitt, min pappas. Jag var ju bara prinsen. Han tror att det är jag som är prinsen, eller? Alla kan få prinsen om de vill. Det här var knepigare än vad jag trodde. Bomba.
Ah, när en väl är död så är det mycket lättare. Vilken lysande insikt, älskling. Ja, men jag tänker att eftersom du dog så tänker jag ge dig tipsen, dö inte ett tag nu. Gud vad nära han är nu. Ja, nu kommer han snart slå till. Nu står ni rygg mot rygg typ och bara... Det är lite skärmigt, lite intimt sådär. Ja, det såg vi ju... Intimt. Oh, bomb. Oh, you need stuff. They drop stuff. Take stuff. Men han droppar ingenting, va? Nej, det ser du ju. Så hidden stuff, när de bara, jag dör här vid stenen, gömmer den här. Men jag tyckte det kanske var samma sak på den där. Ja, just det, måste. Så... Glöm inte att kolla... Vad heter det? Vattfallet. Jag tänker dock inte prova att hoppa ner. Det är en jättedålig idé. Så gör verkligen inte det. Gör inte det. Hur ska jag spränga den här? Ta en potion först och främst. Utifall att du tar stryk. Jag kan ju köra ett bi på dörren. Jag tror att det är mindre skador på det. Du. Så, det var ju bra att du tog med dig brokortet. För att annars hade du behövt gå tillbaka och hämta det. Det är nästan som att det gick att förutse att det skulle vara något sånt. Eftersom alla sa att du kan använda kortet mer än en gång. Jobbig snubbe. Jag bara tipsar om att du inte ska dö här sen när du... Åh, tack. Hoppa. Jag satt och funderade på, ska jag dö, eller? Hur är det man gör nu igen? Man undviker döden, ja, genom att inte dö. Okej. Okay. Ja. Har gjort det själv hela mitt liv. Det är ganska bra jobbat. Har du aldrig dött alltså? Nej, aldrig dött. Jag har däremot velat att jag skulle opereras en gång när jag var liten. Ja. Så ville jag att min mamma skulle ta kort på mig. Det här var ju också när de började hade gett mig jättemycket lugnande och börjat söva mig. Mm-hmm. Så det, mina sista ord till min mamma är mamma, ta kort på mig när de använder de här pedalerna. Jag ser liksom hur hela operationssalen försöker hålla sig för skratt och då är så här, men jag är med allvar, det hade fan varit ballt att ha sånt foto på sig själv. Rama in det, ha det på väggen. Fast skulle man göra det idag skulle man helt enkelt bara filma med iPhonen. Oh. Men det var svårt. Men Wiklund! Men första gången hoppade jag, men tydligen hoppade jag för tidigt. Ja. Oh. Om du dör nu, då avslutar jag programmet. Då är det inte... Oh, äntligen. Hägga? Jag trodde först att du var där nere bara, oh my god, there's two of you! Han kan gå igenom det, varför kan han gå igenom det? Jag vet inte. Jag vet inte vad det gör. Kan man plocka upp den? Fråga honom vad det är för något. Jag har den. Free from the duties of this storeroom. Thank you, friend. These items will aid you in your quest. Please take them. I will use them wisely. I will use them wrongly. Jag tror att alltså, det verkar som att man kunde ställa ut den som en slags skydd. Ja. Vad ska jag göra nu då? Jag ska använda det här på något sätt som jag inte på något ställe. Jesus fucking Christ. Det är levitator! Han bara, I wish I had a levitator. Nu har vi en. Men vet ni vad vi ska göra med den? Jo, jag vet! Jag vet vad man gör med levitatorn! Åh, oh, okej. Okay. Alla andra vet också vad man gör med levitatorn. Ow. Du vet hur man ramlar. Vi ska väl tillbaka till det där rummet där han som sa, I wish I had a levitator. Ja, jag kommer inte ihåg vad det var. Det känns som att det är miljoner år sedan. Ja, vi ska tillbaka och så ska vi ta hissen upp igen. Ta kortet. Du tror det? Jo. Just, allting är dött, det blir inte orolig. Everybody died. Och så ska vi... Nej, fel håll kanske? Ja, fel håll. Ja, jag tror vi ska uppåt. Högst upp och sen höger. Ja. Maytember. Här ska vi levitata upp, tror jag. Ja, för då skapar du så att du kan... Ja. Som sagt, jag vill lista ut hur man gör, men ja, du, alla har gjort det. Använd den då. Behöver vi vara närmare kanten då? Ja, så snygg stil. Är det här ett ställe? Ja, det är ett ställe. Bra ställe. Jag skulle kunna hjälpa honom, men nej.
Han bara, titta, titta vad jag kan göra precis framför dina ögon. Tänk om den här leviteten räckte för oss båda, men tyvärr. Du är ju fastkedjad och jag kan ju bara skjuta ihjäl dig. Men varför skulle jag vilja rulla? Det är uppenbart att jag vill klättra. Okej, vad vill du? Galadriel. Ja, de, undrar vilken bok de har läst. Galadriel waits for you in the upper catacombs. Take this potion to aid you. Thank you, friend. Hoppa inte. Jag ska inte hoppa, jag försöker klättra neråt. Huka dig först. Alltså, jag gillar ditt hår. Så snyggt hår. Får bli lite sugen på färghåret svart när man ser snyggt pixlat hår så här. Du har sagt åt mig att jag ska säga till dig att du vill inte färga håret svart. Ja, det är sant. Det har jag faktiskt sagt till dig att säga. Yep. Jag vet inte om det är någon som har färgat håret svart och sen ångrat sig eller vill att ha en annan färg, så är det typ det jobbigaste arbetet någonsin att bleka ur svart hår. Jag skulle aldrig för mitt liv bleka mitt hår. För jag har haft blekt hår. Jag kan inte bära det, kan man säga. Du hade inte du rött hår typ? Ja, typ när vi lärde känna varandra första gången. Då hade jag rött hår. Thank you. Ah! Den här situationen känner jag igen. Hon har piskat så mycket så att peran har gått sönder. Det är ganska mycket piskar. Om jag går ner på huk och rulla kanske. Snygg stil! Spring från piskan! God damn it. Släpp en bomb eller något. Alltså, kolla om han har gömt något bakom stenen där. Nej, det har han inte. Jävla antigömmare. Kan jag få en ny kod snart? Jag är jätteorolig för att dö. Det känns som att du kommer få en nu när du åker upp fissen. Upp eller ner? Huka. Åk upp. Jag tänker huka i hissen i alla fall. Kod, tack. Kod, tack. Där. Ja då. Why, John? Thanks to... Nej, inte to, då sabbade du. Why, John thought very... No one said it had to make sense, men... Men du, vid den här koden slutar vi för idag. Jag såg så pass? Ja. Okej. Kan ju du dö eller något om du vill, men vi ses imorgon.